Välkommen till gudstjänst den här söndagen. Det känns alltid gott att få samlas till gudstjänst, fast det är på ett annat sätt just nu som vi vet. Men nu finns det tid tillsammans att vara inför Herren. Temat idag är den gode herden. Och det är väl ett fantastiskt tema att predika utifrån och få leva i den här gudstjänsten. Så här i början så tycker jag det känns gott att vi får be och lägga gudstjänsten i Guds händer. Men att vi också ber för dem som vi vet är sjuka i corona. Både de som vi känner till och andra över vårt land, Herre. Tack Fader att vi får komma inför dig i den här gudstjänsten. Vet att vi får lägga allt i dina händer. Du är den gode herden. Tack Fader för att du omsorgar om oss var och en. Var vi än är, var vi sitter och lyssnar på gudstjänsten, Herre, så är du nära just nu. Du vill möta våra behov och du ser vad vi behöver var och en. Tack för att du ser oss och du vill röra vid oss var och en. Jag vill speciellt lyfta upp dem som är sjuka just nu, som ligger på sjukhus i corona, Herre. Tack Fader för att du är nära dem, Herre. Tack för att du kan komma och hela, läka ut den här sjukdomen. Tack Fader för att du kan, att du förmår, Herre, för ditt namn är högre och större än sjukdomens namn. Och du har tagit alla sjukdomar på korset. Tack Fader för att du går där omkring på sjukhuset just nu, Herre. Och rör den ena efter den andra med din hand. Fader, jag ber också för alla som jobbar inom sjukvården just nu. Som är trötta och slitna, kom med ny kraft och styrka, Herre, över dem alla. Så att de orkar lite till, Herre. Jag ber att de ska få känna, se omslutna av dig och burna ut av dig. Och jag ber också att du beskyddar dem från corona och deras familjer, Herre. Så att de kan arbeta och vara i tjänst för dig på det sättet, Herre. Vi tackar dig och lovar dig och ärar dig. Du är den högste och den största. Amen. Vi ska nu få gå in i tillbedjan och lovsång så här i början av gudstjänsten. Och vi ska sjunga på dig min Gud förtröstar jag. Och ära, ära till Guds lamm. Tröstar jag när oro skymmer min morgondag. För jag vet du är trofast emot mig. När svårigheter omger mig så är jag ändå så trygg hos dig. För jag vet att du aldrig lämnar mig. Är du natt eller dag, här är på dig förtröstar jag. Gud, du är alltid nära mig. Ingen förändring finns hos dig. Du är densamma. Min Gud
förtröstar jag. När oro skymmer min morgondag. För jag vet du är trofast emot mig. När svårigheter omger mig. Då ska vi gå in i predikan. Som jag sa, temat är den gode herden. Ett gott tema att lyfta fram, speciellt nu i den här tiden. Då vi kanske känner oss övergivna, vi kanske känner oss vilsna och ensamma. Men idag vill det här temat och den här predikan lyfta dig upp, inspirera dig och uppmuntra dig att se vem vi följer. Vem det är som bär oss och vem som är den gode herden. Ibland brukar man säga så här att man är dumt som ett får. Men det stämmer inte. Fåren är inte dumma.
Utan de är ett djur som är lydiga och följer sin herde. För de är helt beroende av herden för att få bete, för att få omsorg och få vila och ledning. Så precis som fåren lyder sin herde, så kan du och jag få lyda Jesus. Han som vill och som är vår herde. Jag vill så här i början då i predikan läsa från Johannes 10 om den gode herden, från vers 1 till och med 16. Jag säger i sanningen, den som inte går in i fårfållan genom porten utan tar sig in från annat håll, han är en tjuv och en rövare. Men den som går in genom porten är fårens herde. För honom öppnar portvakten och fåren lyssnar till hans röst. Han kallar på sina får och nämner dem vid namn och för ut dem. När han har fört ut alla sina får går han före dem och fåren följer honom eftersom de känner hans röst. Men en främling följer det inte utan flyr från honom, för de känner inte främlingarnas röst. Denna liknelse berättar Jesus för dem, men de förstod inte vad han ville säga dem. Då sa Jesus än en gång, jag säger er sanningen, jag är porten till fåren. Alla som har kommit före mig är tjuvar och rövare, men fåren har inte lyssnat till dem. Jag är porten. Den som går in genom mig ska bli frälst, och han ska gå in och gå ut och finna bete. Tjuven kommer bara för att stjäla, slakta och döda. Jag har kommit för att det ska ha liv och liv i överflöd. Jag är den gode herden. Den gode herden ger sitt liv för fåren. Den som är lejd och inte är herde som äger fåren, han överger fåren och flyr när han ser vargen komma. Och vargen river dem och skingrar jorden. Den som är lejd bryr sig inte om fåren. Jag är den gode herden. Jag känner mina får och mina får känner mig. Liksom fadern känner mig och jag känner fadern. Och jag ger mitt liv för fåren. Jag har också andra får som inte hör till den här fållan. Också dem måste jag leda, och de kommer att lyssna till min röst. Så ska det bli en jord och en herde. Här är Jesus som undervisar i liknelsen om den gode herden. Jesus visar här och varnar för att det finns tjuvar och rövare. De som kom före Jesus och de som inte går genom porten. De tar sig in på ett annat sätt till fåren. De kommer för som en tjuv som vill slakta och förgöra. Och det vet vi att det vill den onde djävulen göra. Han vill göra fåren illa. Men det vill inte Jesus, för han är den gode herden. Han är den verkliga herden. Fårfållan var en plats dit herden förde sina får på natten. Det kunde vara ett skjul eller en grotta eller ett vindskydd, men det var inhägnat. Och herden, han sov oftast med sina får, för han var dem nära och han ville beskydda dem. Fåren kände igen herdens röst. Här finns en nära relation med herden. För det är genom rösten vi lär känna varandra. Det är genom samtal och närvaro som vi lär känna den gode herden. Och det är ju så för dig och mig också. Vi lär känna varandras röster. Och vi kan nästan höra på rösten att nu är det något som inte stämmer. Om någon är ledsen eller arg eller irriterad, vi hör det på en gång. Och det är så när vi är nära den gode herden. Så står det så här att herden, att den gode herden kallar på sina får och nämner dem vid namn och för dem ut. Jesus kallar på oss. Han vill vara oss nära och han vill ha en relation. Och han vill nämna oss vid namn. Det betyder att han inte ser oss som en stor skock, en stor klunga, utan han ser just dig. Han kallar just dig vid namn. För han är en kärleksfull herde. Han är god och han vill leda dig. Och han har en sådan omsorg om dig. En så stor omsorg som jag tror inte att vi riktigt förstår och kan greppa. Den gode herden, han går före för att visa betesmarken.
den betesmark som är saftig och vatten som är gott att dricka. Där de kan också få vila. Men han går före för att visa vägen. Det finns en berättelse som ni kanske har hört någon gång, att det var en turistresan som var ute i ett land och såg en fårjord komma och en herde som gick bakom fårjorden. Och folket tittade och de pratade med varandra och titta, här går en herde. Men så visade det sig att det här var inte en herde, för han gick bakom fåren. Det var faktiskt slaktaren. Han som skulle föra fåren till slakt. Han gick efter fåren och knuffade dem framför sig. Så gör inte Jesus. Han går före och tar hand om fåren. Och de följer honom för att de känner hans röst. Och när man känner Jesus och känner igen hans röst, då vågar man följa efter honom. Då vågar vi leva efterföljelse. För när vi känner igen hans milda och goda röst, så vet vi att han vill vårt bästa. Han har alltid det bästa för oss. Genom allting. Och de som verkligen har fått hört Jesu röst, alltså rent med sina öron fysiskt, de säger att det är en fantastisk röst. Att ha hört hans, det finns ingen sån röst här på jorden, tror jag. Som bara, ja, det skulle man ju verkligen vilja höra hans röst. Som jag sa, Jesus känner sina får. Han har en relation till oss. Och han känner våra namn. Han kan våra namn. Främlingens röst följer inte fåren efter. För de känner inte igen honom. De blir oroliga. De blir nervösa. Och blir rädda. Och de flyr från främlingen. Främlingen är den onde herden som vill bara fåren illa. Som inte älskar fåren och inte har omsorg. Det står att fåren flyr från honom, och det ska vi göra. Vi ska fly från den onde. Men när vi lär känna fadern, då Jesus, när vi lär känna honom, så känner vi igen hans röst, och då kan vi känna igen främlingens röst. Då kan vi se skillnaden. När vår flicka Noomi var liten, så var mammas syster och hälsade på, och Noomi var inte så gammal, så hon tyckte nog att de var rätt så lika varandra. Så hon trodde när min moster kom att det var min mamma, alltså mormor, som kom. Så hon sprang fram till henne och skulle krama om. Tills min moster pratade med henne. Då var hon inte glad. Då grinade hon. För då var det ju inte den äkta mormorn, utan man kan säga att det var den falska mormorn. Så att vi kan känna igen rösten. Jesus säger vidare att han är porten. Den som går in genom mig ska bli frälst. Och han ska gå in och gå ut och finna bete. Vidare, jag kommer för att det ska ha liv och liv i överflöd. Det är bara genom Jesus som vi blir frälsta. Och det är genom hans liv som du och jag får liv i överflöd. Jesus ger oss alltid liv. Det är bara det, är helt fantastiskt. Han har gett sitt liv för oss, och han ger liv in i våra liv. Han ger oss allt vad vi behöver, när vi behöver det. Så vi kan vila och lita på att han har sån omsorg om oss. Han ger inte bara nätt och jämnt, bara så där så att det räcker till. Utan det står att han ger liv och liv i överflöd. Han ger mer än vad vi behöver genom den helige ande. Jesus är den gode herden, men det finns en skillnad mellan en herde och en som är lejd, en som inte är en tjänare. En lejd herde har ett annat fokus. Han har inte samma omsorg om fåren. Han gör ju det han är betald för. Och det stod att den lejde herden, han flydde när vargen kom. Han ville inte beskydda fåren. Han vill inte försvara dem från vargen. Och eftersom inte den lejde herden kunde, eller ville egentligen, försvara fåren, så kunde vargen komma, och vargen kunde komma och riva och skingra jorden.
Som jag sa, den lejde herden har inte samma ansvar, för han älskar dem inte. Han äger inte fåren som herden gör. För Jesus, han utförde inget arbete. Det gjorde han inte, utan han kom av kärlek. Han älskar oss och han har omsorg om oss var och en. Och bara det, vi har en herde som har gett sitt liv för oss. Det finns också falska profeter och falska lärare, om man nu talar på det sättet. Och de har inte heller ansvar och omsorg om fåren på samma sätt. En som är en tjänare ömmar för fåren och vill ge dem god omvårdnad. Han tänker inte på vad det kostar, utan det är kärleken som är drivkraften. Från Hesekiel 34, vers 15 och 16 kan vi läsa: "Jag ska själv föra mina får i bet och låt den vila upp sig, säger Herren Gud. Det förlorade ska jag söka upp. Det som gått vilse ska jag föra tillbaka. Det sårade ska jag förbinda och det svaga ska jag stärka." Här har vi Jesu tjänst och hans arbetsbeskrivning. Det var precis det Jesus gjorde. Han tog hand om sina får. Han gav dem vila. Han sökte upp. Han förde dem tillbaka till sig och till fadern. Han var barmhärtig mot alla människor och han förband deras sår. Hesekiel, han profeterar också och visar på att det fanns herdar redan då som inte var de rätta herdarna, som var falska herdar, som inte såg änkorna, de fattiga och de faderlösa, utan de själva levde i lyx. Det var herdar som skodde sig på folket. Det är inte sådana herdar som det ska vara. Som jag sa, Jesus gav sitt liv. Han ville visa på en relation till fadern. Och han vill föra oss till honom också. Det står också att Jesus älskade det sina ända till slutet. Det är så stort och fantastiskt. För det var den kärleken som drev honom och som ledde honom till att vara den här goda herden. I liknelsen kunde vi också läsa om att det fanns andra får. Det fanns en annan jord också. För det första så kom ju Jesus berätta liknelsen för det israeliska folket att om den här gode herden. Men de förstod inte riktigt vad han menar. Och han förklarar ju här mer eftersom vad han hade undervisat dem. Det israeliska folket förstod det här med att vara herde. Det var inget ovanligt för dem i den bemärkelsen. Herdarna hade oftast en låg status. Det var inte något märkvärdigt att få vara herde eller att vara en herde. Och också i Guds ord, om jag tänker i Gamla testamentet, så finns herdetjänsten med väldigt tidigt. Och Mose var ju den herde som de fick, som förde folket ut ur slaveriet. Och förde dem då skulle föra dem till löfteslandet, till landet som flöt av mjölk och av honung. Jesus säger här att han har andra får. Även dem vill han leda. Den jorden vill han föra samman med den andra jorden. Och han ska vara samma herde. En jord och en herde. Jag tror att du förstår vad jag syftar på. Det är ju vi som får vara med i den jorden. Vi har samma herde. Vi behöver det judiska folket. Vi hör ihop med dem. Det är våra rötter. Vi är inympade i det judiska folket. Och han ska föra oss samman. Och en dag kommer det bli så. Vi kan redan idag känna samhörighet med det judiska folket. Men en dag så kommer vi vara, då blir det på riktigt, tänkte jag säga, en jord och en herde. Det finns en sann enhet, en sann gemenskap. Och den kan bara ske genom Jesus. Vi vet att det finns röster idag att man ska kunna komma från alla möjliga religioner och tillbe och försöka få ihop det hela. Och det kommer bli så, det vet vi, det står i Uppenbarelseboken. Men det är inte den enheten som är den sanna enheten. Utan det är den enheten som är sann, det är när Jesus är herden och han för ihop jorden.
Jesus, han är både lammet och lejonet. Jesus skyddar fåren från vargen, som är bild av djävulen, som vill riva sönder och sarga fåren. Så här säger Jesus i Matteus 6:34. Han ser människorna att de är som får utan herde. När Jesus steg ur båten såg han en stor skara människor. Han förbarmade sig över dem, för det var som får utan herde. Och han undervisade dem grundligt. Från Matteus 9:36. Det första var från Markus 6:34 ska jag säga. Och nu är vi Matteus 9:36. När han såg folkskarorna förbarmade han sig över dem, för de var härjade och hjälplösa som får utan herde. Jesus såg människorna, han förbarmade sig över dem och han kände deras lidande och han kände deras trasighet och deras sår. Och han såg att de var vilsna, hjälplösa och härjade. De var rivna och sårade. Det är precis som man skulle kunna tala om idag. Hur många människor som är härjade, de är sårade, de är uppgivna, de har varit med om svåra saker på olika sätt. Relationer som är sönder och de är... Ja, det gör ont inuti. Jesus ser det här. Och han vill komma och han vill läka och hela och lägga till rätta. Jesus är Guds offerlamm. Vi har precis, inte för så länge sedan, firat påsk. Och vi sjunger sångerna också om Jesus, han är offerlammet. Som jag sa, att han är både lejonet, lammet och lejonet. Han är både människosonen och Guds son. Vi är både får, men vi är också barn till honom. Vi har också blivit drabbade av saker i våra liv. Och Jesus är den gode herden som vill hela och upprätta och svara och en. Ingen av oss, ingen människa blir skonad från svårigheter eller saker vi går igenom, utan vi alla blir drabbade på något sätt av livet. Men vänd dig till honom, kom till Jesus. Han vet verkligen vad vi går igenom. Han förstår verkligen hur det är att vara ett får. Som jag sa, han är lejonet av Juda. Och det visar också hans makt och vilken auktoritet han har. Och han kommer en dag och då kommer han att ryta. Och vad ryter han över? Ja, över orättfärdigheten, orättvisorna, ondskan och allt detta som vi ser som blir mer och mer. Och en dag så kommer det här vara över. När han kommer och ryter till, då är det slut på detta mörka. Synden, våldet och lidande. Vi ska stanna inför hedens tjänst till slut. Vi ska titta på några bibelställen. När jag läste om det här att när Jesus steg ur båten och såg alla som led, så förbarmade han sig över dem. Och det här, de här verserna är tagna från brödundret. När vi ser att Jesus är den gode herden. Jesus såg människorna, ömma för dem. Och det här var innan brödundret skedde. Folket var hungriga och de var trötta. De hade inte ätit på flera dagar och de visste inte hur de skulle ta sig hem. Och lärjungarna ville att det skulle gå hem. Jag tror inte de förstod Jesus storhet. De förstod nog inte hans kärlek och hans barmhärtighet mot alla människor som han såg som var samlade. Han såg det som inte lärjungarna förstod och såg. Och så lät Jesus dem sätta sig ner i matlag. Och där delar de ut sen bröd och fiskarna. De fick sitta på gröna ängar. Och här kan man ju verkligen se den gode herden. Jesus den gode herden som gav folket, gav sina får fysisk mat, lekamlig mat, men också andlig spis. Och de kanske också kopplar ihop det, kan jag tänka mig då, att Jesus var som Mose som betjänade folket. Och så kunde de få vila och återhämta sig för att sedan kunna gå hemåt.
Jag tänker också på psalm 23 som en herdesalm som David har skrivit. Och de som kan liksom läsa grundtexten, så tydligen så finns det hela psalmen, alla Guds namn, vem han är, som försörjaren och läkaren och allt de här namnen finns med i psalmen. Psalmen som många kan av oss kanske citera, hela psalmen visar på att Jesus är med alla dagar. Han är med i höjderna, han är med i djupen, han för oss till ängarna och till vattnet. Och han kommer föra oss ända hem till himlen en dag. Han är med de här mörka dagarna när vi är i dödsskuggans dal. Då är han med oss. Vilken herde vi har. Han är med oss. Och vi, vad behöver vi göra? Det är vi att följa honom och lyda honom och lita på honom. Det kommer att gå bra när vi följer honom, för han vet bäst. Jag tänker också på liknelsen i Lukas 15 om det förlorade sonet. Sonen säger, förlorade fåret. Ja, sonen finns det också, men det här var det förlorade fåret jag tänkte på. Han lämnar de 99 och går ut och söker efter det där fåret som är vilse, som är borta. Då går han ut och lämnar de 99, står det, och hittar det lilla fåret. Och lägger upp den på hans axlar och bär hem. Och han jublar och är lycklig att han har hittat sitt får. Och det är precis så när en syndare vänder om, när en människa vänder sig till Jesus, så jublar hela himlen. Och det är ju det vi längtar efter, att fler och fler ska få lära känna Jesus som den gode herden. Till sist, vad säger oss allt detta? När vi lever i den här tiden av distansering och ensamheten är stor, så hoppas jag och tror att genom den här förkunnelsen att du får bli uppmuntrad, inspirerad och få lära känna den gode herden ännu mer. Att vi kan väl lita på att han har kontrollen över sin jord. Det är han som för oss framåt. Han vill att du och jag ska vara nära honom. Det kanske är just den här tiden som finns just för oss just nu. Tid att söka Herren, läsa Bibeln, lyssna på honom, vara stilla och lyssna in hans röst. Det är svårt nu när det är så mycket som vill ta vår uppmärksamhet. Det är så mycket röster. Det här med det här digitala och det sociala medier och allt möjligt som vill ta vår tid. Men försök att avsätta någon tid som är din tid tillsammans med honom. Att få vara nära honom. Jag vill påminna dig att han är din herde. Han är med dig oavsett omständigheterna just nu. Så jag vill avsluta predikan med att be för dig. Tack Fader för att du är den gode herden. Tack för att du ser dem som lyssnar just nu. Som kanske känner sig trasig, som känner sig sargade, förtvivlade, ångestfyllda av olika saker. Tack att du kommer dit just nu och bara fyller dem med din kärlek, din närvaro, din helighet, Herre. Att de får möta dig som den gode herden, du som bär, du som leder, du som för, du som har omsorg, du som ger oss allt vad vi behöver. Tack att vi får den här stunden ännu en gång lägga oss i dina händer och veta att du tar hand om oss. Dag efter dag bär du oss. Vi får lita på det. I ditt underbara namn. Amen. Nu ska jag sjunga en sång som heter Helig, helig. Under tiden så kan du få ge din gåva, din kollekt. Och du kommer se bankgiro och swishnummer i rutan. Tack för din gåva. Jag vill också ge lite pålyssningar. Nästa vecka så är det bönepromenad på torsdag klockan 1. Under veckan kommer också lärjungaskolan Step by Step komma ut med en ny lektion. Så då kan du ha lite koll där på hemsidan och jag hoppas att du är med och får ta del av undervisningen. Nästa vecka på söndag så kommer Anders Jarl som är pastor i Österledskyrkan att predika för oss. Så välkommen och lyssna på det. Det kommer också att, och det läggs ut på hemsidan också. Ska vi se här så jag säger rätt här.
Evangelisternas mötesserie så börjar den 21-24 april. Det är 4 kvällar klockan 19 som du kan gå ut och lyssna på de här evangelisterna. Liselott J. Andersson, Marcus Olsson, Britta Hermansson, Per Alfredsson, Mikael Jeff Jonsson och Jeanette Alfredsson som jag tror kommer att leda lovsång och sjunga för och med oss. Då har vi kommit till slutet av gudstjänsten och du ska få ta emot Herrens välsignelse. Herren välsigne dig och bevara dig. Herren låter sitt ansikte lysa över dig och vara dig nådig. Herren vänder sitt ansikte till dig och ger dig sin frid. I Faderns och Sonens och i den helige Andes namn. Amen.